Era fega jävla kräk. Fegisar. Ha? Era fegisar. Rottor. Ha? Era fucking rottor. Kuksugare. Ha? Ni åkte på dubb av två personer. Kom då. Kom då. Ha? Era horungar. Spring in, era rottor. Ha? Spring då. Kom då. Kom då, era rottor. Kom hem med det. Kom då, era rottor, ha? Era fegisar. Ha? Fyra mot två, ni åker på dubb. Kom då. Kom då. Kom! Hej! Stanna! Hur är det? Killa mannen! Kommer upp snart. Det är värsta horhuset i Norrskan ner igen. Horhusets farsa. Jag förklarar snart, snart. Ja. Stay tuned. Helt sjukt. Hej. Kommer till dig. Absolut. Vad gör jag? Ska prata här då. Så här är det. Ja. Du vet precis vad som har hänt. Ja. Mina kollegor bad att skulle lämna gallerian. Ja, eftersom folk reagerar. Ja. Så att det är bättre att du tar din bil och åker ifrån. Och inte är här med idag. Vi vill inte ha fler bråk här. Okej, men jag får inte rätt att försvara mig själv, eller? Inte här. Jag blir påhoppad. Ja, och det är just jag handlar. Jag är ja, men lyssna. Du har precis fått ett stort mål. Är det inte bättre att åka härifrån? Och ni tar mig istället för dem? Lyssna på vad jag säger istället för att lägga upp en attityd mot mig. Ja, absolut. Ja. Det är bättre att du lämnar gallerian. Istället för att du blir på tiden så blir det en ordningsstörning. Så antingen lämnar du själv. Jag är en vanlig civilperson som går och handlar. Om folk väljer att hoppa på mig, då har jag rätt att försvara mig själv. Ja, de var fem stycken och jag och en vän. Nu ska jag fortsätta. Min handling, sen ska jag ta mig och picka pack och gå. Polisen valde ju inte ta mig. Ja, men lyssna på vad jag har att säga. Jag ber dig. Absolut. Vi ska handla bara den här parfymen, så ska vi gå. Okej, okay. Har bilen i garaget där? Ja, men gå in och handla in parfym så följer vi med. Tack så mycket. Nej, men jag behöver ingen skydd alltså. Det är lugnt. Jag klarar mig själv. Nu blev lite horhus här på Mall of Scandinavian. Wow, gallerian. Jag står och handlar med en vän. Så står vi och handlar. Jag står och speglar mig framför spegeln. Bara, oh, fresh, stay fresh. Sen jag ser fem grabbar kom in i butiken. Och han håller telefonen, han filmar. Han bara, horingen och spottar. Jag backar bakåt och slänger mig bakåt. Sen skutar mot honom igen, en spark. Sen hans vän har en spark. Sen jag backar så. Sen min vän hoppar in i. Och bah, jag har alltid sagt till honom. Filma, hoppa aldrig in. Förstår ni? Sen det blir full fight där i Mellanskeven. Folk börjar skrika, gapa. Det var snorungar. Fucking helt idiotiska människor. Fucking människor. Det blev stolar fram och höger. Stolpar kastas. Ena fick i huvudet. Min vän drog sönder hans fucking parajump. Eller fan vad han hade. Sen de blev... Lyssna, det är det sjukaste det är så här. De fick stryk. De var fler än oss. Och de fick stryk och de började springa därifrån och ta upp stolpar, jag vet vad. Det var de som började ta upp. Fan, vi är två personer, de visste inte att jag hade med mig någon, de trodde jag var själv. Gick på mig. Ska filma och spotta mig och nedvärdera mig. Bam, han fick en spark i fucking magen. Sen kom min vän in och de var, blev överraskade, förstår du? Sen den ena tar upp stolpe och stol och grejer och kastas och duckar och hit och dit, höger och vänster. Det blir värsta fighten, folk börjar skrika och gapa. Och sen... Den ena fick fucking, han ramlade ner, han fick stryk. Och då började springa, folk började skrika, de fegade ur. Jag sprang efter, tog upp telefonen och började filma. De började ta upp stolpar och grejer. Och sen de fegade ändå ur och de sprang, för vi gick emot dem. Vi också tog, min vän tog också upp en stolpe och sprang efter. De kutade för sina liv, förstår ni? Sen kommer vakterna, de plockar mig, förstår ni? Helt sjukt. Vakterna tog mig, han bombade mig, tog in mig i lagret eller fan vad det var. Fick sätta mig ner, de skrek på mig, vet du vad. Sen kom polisen efter 10 minuter. Jag var fan anfådd, alltså jag behöver träna på mina kondis alltså. Sen fick mjölksyra alltså. Sen, vilket adrenalin alltså. Sen i alla fall, polisen kom, det var verkligen bad och good cop. Den ena pratade med mig med respekt och ville få reda på saker.
Jag bara, kolla kamerorna. Pallar inte prata, min vän vill inte heller prata, de blir skitsyra på honom. Och den andra snuten sitter en blond brud, hon sitter och skriker mot mig. Sätt dig ner, jag vet inte vad. Jag bara, käften alltså. Det är jag som blir påhoppad, jag försvarar mig själv och jag blir misstänkt och de behandlar mig som smuts. De här, alltså, jag vet, man ser video, min vän springer efter dem och stolpar. Men det var de som började ta upp stolpar. Det var innan jag började filma också. Det var full fight, Det var alltså allt mot alla, alltså, det var vi två mot dem. Och de tog upp en stol och försökte träffa. Och jag bara duckade. Jag var ingen skada, förstår ni. Och folk skrek och jag vet inte vad. En av hans jacka gick sönder och han fick en stol på sig. Sen de började springa, de började ta upp stolpar. Sen började springa och fortsätta, för min vän tog också stolpe. Grejen är så här, jag fick reda direkt vilka det här var av en vän. Och det här grabbar är från Alby. Lyssna, jag vet, grabbar från Alby är stabila. Men de här var snorungar, de här var fucking töntar, fegisar. Vågar inte fullfölja bråket, förstår du? Vi vågar inte stanna kvar på plats. De fick dab av två stycken och platelito. Prapp, prapp era ansikten. Hur känns det? Hur känns det med din jacka som gick sönder? Helt stay fresh, förstår du? Jag gör det just nu, jag har bråttom och jag kanske lägger ut någonting senare, jag har inte tid med det här. Men i alla fall, det där slagsmålet hände, när fick ni förklaringen, om det kommer andra videos säkert kommer ni vilja veta vad som har hänt. Och vakterna tog mig, polisen tog mig och knullade mitt liv där och han bojade mig och tog mig och de kom undan. Fuck it. Så fortfarande fresh, fuck it. Jalla, vi hörs. Må bäst, ta hand om er. Kärlek och respekt till alla er.